Om Gud är för oss. Om Gud är för Klint. Vem kan då vara mot oss? Vem kan då vara mot Klint? Han som inte skonade sin egen son, utan lämnade honom för att hjälpa oss alla. Han som inte skonade sin son, utan utlämnade honom för att hjälpa Klint. Varför ska han inte skänka oss allt med honom? Varför ska han inte skänka allt till Klint? Vem kan anklaga Guds utvalda? Vem kan anklaga Klint? Gud frikänner. Vem kan då fälla? Kristus är som har dött. Därtill, de som har uppväckts och sitter på Guds högra sida och vädjar för oss. Vem kan då skilja oss från Kristi kärlek? Vem kan då skilja Klint från Kristi kärlek? Nöd eller ångest, förföljelse, svält, nakenhet, fara eller svärd. Det står ju skrivet. För din skull lider vi dödens kval dagens lång. Vi har räknats som slaktfår. Nej, över allt detta triumferar vi genom honom som har visat oss sin kärlek. Ty, jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken någon som finns eller någon något som kommer, varken krafter i höjden eller kraften på djupet eller någon annat i skapelse ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Det finns ingen i universum. Det finns ingen i universum. Även det som vi inte har kunskap om än. Någonting som är skapat i höjden, på djupet. Eller änglar, eller andemakter, furstar, väldigheter, makter. Ingen kan skilja dig från Kristus kärlek. Han har gjort dig ett med hans ande. Det finns ingen. Även den här tjejen. Hennes kärlek. Om hennes kärlek svalnar. Även om hon förkastar dig. Spottar på dig och kastar dig. Det gör inte Gud. Han kommer aldrig. Det finns ingen som kan skilja. Människor. Din mamma kan se. Och din pappa, de kan säga, han är inte vår son. Din tjej kan säga, nej, det är slut. Men du har en pappa som har gjort dig ett med honom själv genom Jesus blod och hans liv. Han har dött och försonat dig med honom själv. Så det finns ingen makt som kan skilja dig från Gud. Så det är helt omöjligt för Gud att förinta. Då behöver vi inte vara rädda. Det finns ingen rädsla. Det finns ingen rädsla. Det finns ingen rädsla. Nej. Det finns ingen rädsla. Nej. Det finns ingen rädsla. Guds kärlek här. Utgjutet genom den heliga ande. Den här kärleken driver ut fruktan. Jag vet. Fruktan. Har ingen makt i ditt liv. I Jesu Kristi Nazarens namn. Amen. I Jesu Kristi Nazarens namn. I Jesu Kristi Nazarens namn. Jag förbannar den här frukten. Jag förbannar den här frukten. I Jesu Kristi Nazarens namn. I Jesu Kristi Nazarens namn. Släpp det. Släpp det. Släpp. Släpp det i Jesu Kristi Nazarens. Jesu Kristi Nazaret. G-
Gud svarar inte. Gud vill ha med hos sig. Drick, öppna munnen. Drick det. Gud i kärlek. Ta ut tungan. Ingen död. Jag förbannar döden. Jag förbannar. Jag får öppna tungan. Jag får förbannar döden. Öppna tungan. Jag får förbannar fruktan. Öppna. Jag förklarar, proklamerar ljus. Jag proklamerar ljus. Ljus. Liv. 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 Broder som har skit. I secure his life by the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. And the fire of God. By the blood of Jesus Christ. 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 Jesu blod. Jesu blod. Jesu blod. You demon behind this situation. I just break your power. I break it. Break it. Break it. Break it. Break it. Break it in the mighty name of Jesus Christ. Be den här gången. Amen. Men det hjälper inte. Tack så mycket.